Det här är knutpunkten när vi alla samlas. Bara att vara här är bara skitkul. Den kommer bara bli större. Det är typ min happy place. Den här mässan då, vad betyder den för nördkulturen i Sverige? Jag tror det betyder otroligt mycket. Det är en samlingspunkt. Vi kommer ju från hela Sverige som reser långväga hit för att det är den största mässan vi har. Hur många gånger har du varit på Comic Con? Jag tror jag har varit här sedan de började. Det heter GameX. Varför kommer du tillbaka varje år? Jag älskar konvent. Det är typ min happy place. Hur många år har du varit här? Jag har varit här 3 gånger nu, men jag hoppas att det blir fler. Jag har varit med på Comic Con sedan 2015. Vad får det att komma tillbaka? Alltså det är kul folk, det är kul utställare, det finns mycket att se och göra. Ditt bästa Comic Con-minne då? Alltså varje mässa är ett nytt minne, alltså bara att vara här är bara skitkul. Det här är första gången för mig. Vad har du för intryck hittills då? Väldigt kul att se hur kreativa människor är egentligen. Hur har Comic Con utvecklats då sedan 2012 till nu? Holy shit, titta hur stor det är nu. Alltså det har utvecklats sedan förra året. Så att sedan 2012, den har bara utvecklats bara massivt. Men det är kul att se utvecklingen, att det blir mer och mer nördigt. Det gick ifrån spel och sen så nu så är det liksom en jättestor blandning av allt det här. Jag tycker alltså alla olika aspekterna av nörderi får mer plats. Hur många Comic Con har du varit på? Jag har nog varit på kanske 4. Vad får du att komma tillbaks? Bland annat så är det ju att träffa alla sina vänner. Det är ju en samlingsplats för alla som liksom har samma hobbies och så. Det är så roligt att se. Alltså, community egentligen är väl ett av de bästa. Och sen också träffa alla vänner. Vad tror du att en sån här mässa betyder för nördkulturen i Sverige? Jag tror att den får en att växa lite. Att folk kan vara sig själva här. Den betyder väldigt mycket tycker jag. Den kommer bara bli större.